Om ni ska ha ett connect-möte och är 2 till 4 personer som vill sitta tillsammans, då har vi en konferensmikrofon med kamera på pinnen att låna ut. Sätt i pinnen. Den går bara åt ett håll. Sätt på kameran. Sätt i strömmen. Och sist sätt i USB-sladden. Och när du kopplar in så ser du att drivrutinerna installeras. När det står att enheten är klar att användas så har datorn hittat den och installerat den. Och det var ju smart av datorn. Men även om datorn är smart så är den lite dum, för den fattar inte att vi vill använda den här även som högtalare. Utan det måste jag ställa in. Och då är det enklast att klicka på startknappen nere i hörnan och skriva ljud. Och sen välja ljud under kontrollpanelen. Och här behöver man på uppspelning välja att högtalartelefonen ska vara standard för kommunikation. Först nu, när kameran är korrekt inkopplad, kan vi sätta på webbläsaren och gå in i Adobe Connect. Och det första man ska göra inne i rummet är att man kollar ljudet. Och då klickar man på Meeting, Audio Setup Wizard. Och sen klickar vi Next. Och sen så kan vi trycka på Play Sound för att höra så att ljudet kommer ut från konferenshögtalaren. Och det gör det. Då trycker vi Next. Sen är det viktigt att vi väljer rätt mikrofon. Och då ska vi välja den som heter Conference Cam. Och så trycker vi Next. Och sen så kan vi också testa att spela in en liten bit. Då trycker jag på Record. Och sen så får vi då säga att vi ska tillåta den att ta emot ljud. Och så testar vi att spela in en liten bit och så trycker vi stopp. Och så kan man också höra om det har fungerat genom att trycka play recording. Next. Och så testar vi att spela in en liten bit och så trycker vi stopp. Ja, det funkade ju jättebra. Då kan vi trycka next. Och på den sista rutan så trycker man också bara next. Och så är det färdigt. Vi trycker finish. Och nu vill vi bara koppla in bilden också. Och då kan man behöva kontrollera så att det är rätt kamera valt. Så då trycker man på den lilla fnutt-menyn högst upp i videorutan och tar Select Camera. Och här gäller det också att välja Conference Cam. Och så stänger jag där. Och sen kan jag klicka på Start My Webcam. Och Start Sharing. Och nu är vi i bild i konferenskameran.